Ja, Viktor Rolin Karlsson, Almtuna. Förlust mot Södertälje på straffar då. Ja, berätta lite om matchen. Ja, men det är en match där jag tycker vi kommer ut ganska slarvigt i första perioden och stora delar av andra perioden. Sen tycker jag ändå vi hittar vårt spel i tredje och trycker på bra och visar att vi är ett bra lag. Men en match är över 60 minuter och vi var på tåg för dåliga första 40. Men ni samlar ihop på något vis och liksom kom ikapp där i alla fall? Ja, men det tycker jag. Och det är väl en styrka det att vi ändå hittar liksom ett sätt att komma in i matchen igen. Men som jag sa där så på tåg för slarvig start. Jag tycker vi ger SSK deras chanser liksom och tappar mycket puck på linjerna och gör det svårt för oss själva. Ja, ett par mål blev det också. 3 stycken gjorde ni. Och du gjorde också 3 mål. Mm. Berätta lite om det. Hattrick, det måste vara roligt. Ja, det är klart det är det. Det är inte varje match man får göra det. Det är inte varje säsong heller. Så att det var roligt. Jag tycker jag har haft väldigt mycket chanser i år och inte lyckats hänga dit dem. Så att det var kul att få utdelning idag. Ja, det var ännu roligare för att vi hade kunnat ta 3 poäng såklart. Men jag får väl ändå glädjas åt de 3 målen och 1 poäng som vi fick med oss. Ja, ni får ta med det. Nu har jag ingen koll på vilken ni möter med nästa match, men hur... Okej, vad tankar kring det då? Tuff match. Vi hade jättesvårt mot dem borta senast, så att vi måste verkligen komma in med rätt inställning där om vi är från start, annars så blir det tufft. Så att vi kommer förbereda oss bra här. Jag tänkte summera säsongen för er, fram tills nu då. Vad säger vi om den? Ja du, jag tycker vi har vunnit mycket matcher på och spelat defensivt, eller inte spelat defensivt men haft ett bra defensivt spel och vunnit med mål i många matcher. Och det är det som har gjort att vi har varit med uppe i toppen och dragit. Det känns som att när vi hittar det spelet så är vi väldigt svåra att möta. Och det är väl någonting som vi letar efter varje kväll när vi går ut och spelar, att vara tajta bakåt och sen vet vi att vi får lägen framåt och jag tycker ändå vi har många som kan hänga dit än. Vi har ju en ganska bra spridning på poängen i laget och spelar vi tajt och så kan andra lines producera framåt så då är vi väldigt tunga att möta. Det är att ni är bra bakåt. Ligger Ragnarsson mycket bakom det? Jag vet att ni hade samma spel tidigare även när Niklas var tränare, men vad tror du själv? Nej, men det är klart att Ragge gör ett jättejobb med backarna, han är duktig på det där. Samtidigt så tycker jag att vi, om man ska jämföra med i fjol, så har vi mycket bättre rollfördelning och alla jobbar mycket hårdare för laget tycker jag och spelidén som vi har. Och det är liksom inte bara backarna som står för defensiven utan det är hela femman som är där ute och det tycker jag vi har hittat ett bra sätt att spela. Ja, för man bygger väl bra lag bakifrån så att säga. Man brukar säga det. Nej, men vi önskar jättestort lycka till framöver här så. Tack så mycket. Hörs vi. Tack. Hej.